Och här har vi start om 5 minuter. Start om 5 minuter. Och vi kallar det start om 3 minuter. Start om 3 minuter. Nästa tävlingsdag som sagt här på Dalatravet Romme, det är V5-tävlingar måndagen 7 augusti. Första start 17.45. Alla är såklart hjärtligt välkomna tills dess. Nu kallar vi till start i dagens sista lopp. Vi gör det om 1 minut. Start om 1 minut. Kör upp till start. Släpper iväg dem. Vi har invändigt nummer 1 Ellington. Här kommer det 2 Önas Ramon. Längre ut 3 Ringo Adore, liksom 6 Diamond Seed. Galopp 1 Ellington. Problem med micken där. Vi kör här istället. Vi får galopp 1 Ellington. Vi har där fram i ledningen med 3 Ringo Adore. Vi har invändigt även 2 Önas Ramon som får leda ryggen. Tredje inner till 10 Furiosa. Först häst i andra spår blir det för 6 Diamond Seed, 11 Working Class Hero finns som andra ytter, längre ner 5 Chiquita Tia och halvarvet på 1.12.
3 Ringo Adore, den som har hand om kommandot. Där bakom via tredje spår, 11 Working Class Hero. Jobbar... Tyska scenen med 9 spår där, Kai Videl. Det är 11 Working Class Hero som jobbar sig framåt via tredje spår, lägger sig nu som första häst i andra spår. I ledaryggen 2 Önas Ramone, där finns invändigt 10 Furiosa. Andra ytter till 6 Diamond Sid, där finns även 7 Nevermind Them. Som följer som tredje ytter, det finns i ryggen 8 Aries. Invändigt läge 4 Lord Tobin som avslutar klungan. Ett Allington tillbaka efter galoppen. Vi kommer upp till 1000 meters passering. Varvet klockas till en 15,6. Ulf Olsson leder när vi har varvet kvar till mål. Gör det med 3 Ringo Adore. Där på utsidan 11 Working Class Hero, 6 Diamond Seed, andra ytter. Tredje ytter 7 Nevermind Them. I ledaryggen 2 Önas Ramone, de har 900 meter kvar till mål. 10 Furiosa följer som tredje inner. Följer invändigt, gör även 5 Chiquita Tea. I andra spår fortsatt 7 Nevermind Them. De har, som har en bit fram till ledande 3 Ringo Adore. Så snart har halvvarvet kvar till mål på utsidan. 11 Working Class Hero invändigt läge just nu. 2 Önas Ramone följer, det gör 6 Diamond Seed som jobbar vidare i andra spår. Finns längre ner som andra ytter. Ryggen till 7 Nevermind Them. De är på väg via tredje spår. Dock en bit fram till ledarduon som kommer in i slutsvängen. 3 Ringo Adore med press på utsidan. 11 Working Class Hero är den som trycker på ledaren när vi kommer in i mitten av slutsvängen. 3 Ringo Adore med 11 Working Class Hero på utsidan. Sidan luckar ner till 6 Diamond Seed. Där finns 7 Nevermind Them. 3 Ringo Adore, 11 Working Class Hero. Prova att koppla upp den sista biten. 11 Working Class Hero har kopplat kommandot för invändigt 3 Ringo Adore. Där bakom är det 7 Nevermind Them som testar. 11 Working Class Hero med 3 Ringo Adore invändigt. 11 Working Class Hero! Segrar nummer 11 Working Class Hero tillsammans med Björn Goop. Tvåa, det blir nummer 3 Ringo Adore och tredje platsen till 7 Nevermind Them. Ordningsföljden 11, 3 och 7. Vinnartiden 12,9. Working Class Hero, 4-årig hingst efter Village Mystic undan Magnesia. Det är stall Frena AB tillsammans med Jörgen Westholm som är uppfödare. Stall Frena AB i Västerås som även äger. Jörgen Westholm tränar, i sulken sitter Björn Goop som avslutar den här härliga kvällen på Dalatravet Romme. 12,9 vinnartiden. Och här blir det hederspris till segrande häst, ägare, körsven och hästskötare. Det blir även hederstecke till segrande häst. Vinnaroddset på 11 Working Class Hero 4,24.
var rutinerad, men han som ägde den här, han var uppe i varv. Härligt. Den här fyraåringen då, Jörgen, jag var precis inne och kollade om han var anmält till derbyt, och det var han. Är det sådana tankar du kan bekanta dig med när det gäller den här fina hästen? Ja, det har det varit, och idag var det rätt så tunga skor på, och så det såg ju väldigt bra ut. Jag hade 10,5 sista varvet på han, så att nej, det är väl en målsättning vi har, och sen är det ju ett nålsöga att ta sig dit, men om man inte testar lär man inte komma dit. Och en häst som ju tidigare, i alla fall känslan är att, liksom, att han har bit ifrån sig otroligt bra när han haft ledningen. Nu, ja. Nu kommer han fram utvändigt och liksom bara mosa. Ja, det var läckert. Det var precis det här jag ville se, så att det var många bra svar idag. I det förra loppet där som Pellegrino Pellini vann, ja, så sa ägarna här när vi gick upp här efter intervjun att han kan inte starta i voltstart, och så är det ju lugnt, för det är ju varken i ET. Jag står på tillväxt för voltstart, men han skötte sig bra med bil och är också i det här sammanhanget. Han är väldigt valpig, Pellegrino, och har inte riktigt förstått hur man ska bete sig. Skyndar väl lite långsamt med han, tror jag, så vi får väl se lite hur det faller på plats, men Working Class Hero kommer vi köra desto hårdare med. Härligt, spännande att följa, och stort grattis till en fin dubbel här på slutet. Tack! Jörgen Westholm alltså, som avslutar kvällen på bästa sätt genom att... Ja, det...